ifrån Östersundsrätten. Erik Karlsson, Erik Karlsson som är snabbast vägen. Han var snabbast vägen. Han vann 109. Han kör 5 av motorsport number 1 racing store. Han är först upp i ledningen. Och så har vi nummer 39, Backen Olsén och Olsson som är där uppe i Klanskonsen. Så nu ska gå ett också. Så var inte riktigt någon koll på var han ligger i fältet just för tillfället. Vi har Benny Granlund på den andra tanken och allt så mycket kan jag vara med. Erik Granlund. Granlund, Sämre. Vi har Niklas Hagström, Finnskoga Motorklubb. Vi har så mycket som 30 år, 10 år Martin Olsen. Och så har vi då 30 år också. Och Filip Larsson från SK-Tolgatan. Så ska det vara. Då ska vi se om Claes kan vara. Här kommer Benny Granlund. Benny Granlund kommer på insidan. Ta sig upp i det. Hagström på sidan 3 stycken till Claesson. 2 stycken till Olsten och nummer 30.